Gustafsson, Vimmerby väntar här i hemmapremiären. Känslan inför det? Den är faktiskt god, trots söndagens debacle här. Vi har gått igenom och tittat framförallt på tredje perioden, vad det är som händer och vad det är vi fallerar i och vad det är vi inte gör där som vi gör de första 40 minuterna. Och vi är väl alla överens, både ledare och spelare, vad felen ligger och vad det är vi behöver göra annorlunda. Liksom. Så att, vi är taggade här och ser fram emot hemmapremiär. Nu är det inte många dagar mellan söndag till onsdag. Hinner man träna på något speciellt däremellan? Jo, det hinner man alltid göra. Vi tränar två dagar här, måndag, tisdag och så match onsdag. Så det är ju två träningar. Du hinner alltid gnugga lite detaljer och titta på det blir mycket man tittar på vad man har gjort fel i matchen. Och är det något vi vill liksom bli bättre på från matchen i söndags och lite sådär. Då tränar man ju på det. Så vi hinner allt med lite grann. Powerplay, boxplay? Ja, jag tycker att vårt powerplay, vi gör ändå två mål. Vi har 40% i powerplay. Vårt boxplay är bra i tre boxplay i första och andra perioden. Där gör vi ju det vi har kommit överens om. Sen är det ju tredje, där gör vi ju inte det vi har pratat om. Så det är egentligen inget fel på boxplayet i sig. Det gäller att vi måste göra det vi har kommit överens om bara. Liksom. Men gör vi det så visar vi ju de två första perioderna att vi inte släpper in något mål. Så att, jag känner mig faktiskt rätt trygg där i spelsättet. Sen är det utförandet då. Det är ju killarna ute på isen. Det är ju deras matcher, det är ju deras examen. Liksom. Då måste de ju klara av att göra det vi har kommit ut överens om. Hur kommer du att formera laget? Blir det samma som mot Kalmar? Nej, vi har ändrat om. Gjort lite småjusteringar, inga större. Men vi har ändrat om linesen lite. Så ja, får ni se. Simon Wester var utanför laget senast. Får han en chans att komma in? Får vi se. Målvakt? Ragge står igen. Vi säger stort lycka till och vi hoppas på 3 poäng som stannar i Ljungby. Ja, det gör vi absolut.